Tänk om ens hem var lite mer som ett hotell med ordning, reda och såna där puffade kuddar. Okej, jag får väl ta mig till Paris. Och här ska jag hälsa på Eva som bor precis som på hotell, fast hemma. Hej Eva! Det känns som jag skulle kunna sova redan i hallen. Ja, hallen är ju väldigt intressant för att den är så liten. Det är därför jag har byggt den här kornischen. Så att istället för att ha en stor lampa som hängde ner och tog plats så ligger ljuset ute vid kanten. Det är som ett stuprör, eller vad säger man? Ja, det kan man säga. På franska säger vi corniche. Det låter mycket vackrare med corniche. Och då får man att hallen ser lite bredare ut. Ja. Men korridoren är väldigt viktig för den här lägenheten eftersom den är så liten. Så eftersom du kan gå hela vägen så blir det ganska långt. Ja, här är det är korridor hela här. Ja, så det blir väldigt långt att gå, vilket gör att det inte känns så litet. Nej. Det här ser man aldrig. Nej. Att man får kliva in på en liten scen och ta en dusch. Att Ja. det är så här. Men har du sytt det här också? Ja, det mesta har jag faktiskt gjort själv. Jag minns när jag kom ner till Frankrike hade jag en symaskin med mig. Det där tyckte alla var jättekonstigt. Det är väldigt ovanligt att ha en symaskin. Man går till någon som ska, en sömmerska. Det finns, men det är väldigt dyrt och jag tycker det är kul att sy själv. Jag älskar att du är som beviset på vad viktigt det är med sy- och träslöjd i skolan. Du har sytt och snickrat hela din lägenhet på de grejerna. Ja. Att det du lärde dig där. Jag älskar att det är som att komma in i en lyxig hotellsalong, fast liten. Break it to me gently. Jag reste ju jättemycket när jag var reseledare och fick bo i så fina hotell. Jag tänkte, men gud, tänk att ha ett sånt här fint rum hemma hos mig. Och så tänkte jag, för jag menar, lägenheten såg absolut inte ut så här när jag började, utan det var kala väggar och allting. Och då bestämde jag mig att nu ska jag bygga de här fina rummen som jag bara får bo på när jag är på hotell. Och så då började jag med vad jag tyckte var viktigt. Det var det här som i Frankrike vi säger moulure. Att man ska ha så här på lister på väggarna. Och det var ju väldigt spännande. Jag åkte iväg till Castorama och så köpte jag listerna och åkte hem på tunnelbanan. Och sen skulle jag börja sätta upp de här. Och det kan man ju tänka, det är ju jätteenkelt. Nej, inte i Frankrike. Det här huset är så gammalt att ingenting är rakt. Så jag tror att jag började här och satte upp. Så satte jag mig ner och tittade och liksom det var ju hur snett och ingenting funkar. Så jag förstod att jag bara fick göra med ögonmått. Så jag gick ju ut på hotell igen med sån här liten måttstock. Och så började jag mäta där lite diskret så jag såg vilken höjd jag skulle ha. Du gick och tjuvmätte på Ja, hotell, jag gjorde det på flera ställen. Var de här? Nej, de här fanns inte här. De här har jag köpt från Spanien och bara målat i guld och så sen limma på. Ja, den har väl du sytt då förstås? Ja, självklart. Ja. Men det här är lite kul. Jag kan ju visa inspirationen till det här rummet faktiskt. För att jag har ju så här lite bilder. Och då kan vi titta här. Är det så du jobbar överhuvudtaget? Titta på bilder, på bygga varje upp. rum. Ja, precis. Och här är ju lite kul. Vad har vi då? Chambre på 8. Och här har du skissat upp. Ja, då får man ju räkna ut allting. För det är ju det som jag tycker är det besvärligaste, som tar mest tid. Det är att man ska räkna ut hur mycket tyg du behöver. Och det är ju det som är det besvärliga. Sen
Och sen faktiskt att få hem allting när man bor i Paris är ju lite besvärligt. Men du konkar på tunnelbanan eller? Ja, det går jag tunnelbana. De har sett mig med mycket konstiga saker i händerna. Men då tar jag hem det och sen så bygger jag ihop det, målar och syr. Och, men det är lite skönt. Men den där gaven, har du gjort den själv också då? Ja, men det är länge sedan. Och så ser du ju här under också på sängen har jag ju sytt likadant. Ja, och så ser man knappt ens. Men Nej. du vet att det finns där. Ja, ännu värre, det här lilla bandet. Det var jättebesvärligt att sätta på. Men det är ingen som ser det. Fast det är som fina underkläder. Du vet att det finns där. Men det är ju, om du ska få hotellkänslan om man säger så är det ju detaljerna som gör skillnaden faktiskt. C'est si bon de partir n'importe où. Bras dessus, bras dessous. Jag har ju en inredningsdekoratör som heter Jacques Garcia och som är fransman. Och han gillar ju väldigt mycket 1800-tal och han har gjort många hotell i Paris och jorden runt. En bild kan jag visa som verkligen har varit min inspiration Det här för är att alltså göra hotellen. den här lägenheten. Du känner ju igen här gardinerna som jag har gjort. Så jag menar, den här bilden har jag ju jobbat med i över 10 år som inspiration. Men... Och det kanske också är bra att veta att man får ha tålamod. För jag menar, du har ju byggt det själv. Ja, och jag menar, det tar lång tid att göra allting. Bara om man ser en sån där liten pelare. Den skulle jag ju måla om så att den var i exakt samma färg som väggarna, allting. Ja, det tog ju 5 dagar att måla om den där och sen montera ihop den. För den var ganska besvärlig att montera ihop. Men du har byggt den själv också? Ja. Je suis le dauphin de la place Dauphine et la place Blanche à mauvaise mine. Eva vill gärna visa olika platser som hon har inspirerats av. Evas husgud, Jacques Garcia, har inrett de här ställena. Känns som att vara hemma hos Eva. Lite större bara. Lyxiga hotell är alltså inte bara för några få utvalda. För med en schysst hammare och lite textillim så kan vi alla få sova i himmelsängar.